Kolla, nu kommer Berit. Hon ska till Flisan. Det är ju jättetidigt. Hon har gått hela vägen från sitt hus. Berit har med en extra pinne till Flisan, ifall de ska peta på saker. Det är jag som är Pia Lindenbaum. Nu har jag hittat på en historia om två tjejer som heter Berit och Flisan. Boken heter Ska vi vara? Och den handlar just om det. Ska vi vara? Det finns ju såna här kompisar som aldrig vill gå hem. Som hänger sig på. Berit, hon är en sån där tjej som inte ger sig så lätt. Så hon säger, jag behöver aldrig gå hem. Just när Flisan känner att hon bara vill vara för sig själv. Flisan har en ny sax. Hon klipper lite olika grejer. Nu pickar det på altandörren. Det är bara Flisan som hör det. Va? Kanske det är pizzakillen? Varför kommer han på baksidan? Åh nej, inte Berit, tänker Flisan. Hej, ska vi vara? Frågar Berit. Vet du, jag kan visa dig djur som bor under en sten. Det där hittar de bara på, tänker Flisan. Och så har de galonisar fast det inte regnar. Man önskar sig att det ska vara en balans i relationerna som man har. Vare sig man är 58 år eller 5 år. Det var nog så jag tänkte när jag hittade på de här två barnen, Flisan och Berit.